Förbannade hycklare! Ni har struntat i det som gagnar Sverige och svenska folket. Det enda politiska parti som har tagit ansvar, det är ju Sverigedemokraterna. Och tack vare dem och deras insatser så kommer jag, som tidigare varit alliansväljare, att rösta på Sverigedemokraterna under åtminstone 10 år framåt, säger Bengt Jonasson, civilingenjör på Dalarö.